är där man är. Jag domar just att ta en karavi. This be the Seaside Festival. This be the Seaside Festival. This be our ship. Det här är ju båt. Det är skeppet. Är det där vi är? Är det där vi är? Eller är det här vi är? Det där. Jag tycker att vi gör så här. And I used this a thing. No thought of whiskey or British pale ale. With a wind in my sails and a bottle of rum, I dreamt of golden treasures and adventures to come. Mycket vackert. Hallå där, ohoj kamrater, jag är Captain Ben Dover från Patrasket, va? Vi hade tänkt att invadera Seaside i Falun. Jo då, men till min hjälp har jag min besättning. Till inspektion! Jaha, och vad har vi här? Jaså? Ett litet fjunt i skägg och en banjo. Du får ta egen båt, men det kommer gå bra. Death to the king! Här har vi en som inte har svält på länge. Jag har en lapp i alla fall. Du har en lapp? Det heter för helvete same. Ja. Det är diskriminering. Ta tillbaka den. Jaha! Jag kan slå. Han kan slå? Jag tar med dig. Du kan få slå på han. Här har vi någonting! Что? Я только говорю по-русски. Ничего не понимаю. Ja, någon från annat land. Ja, du kan få åka med. Vi ska nog via Ryssland till Seaside. Jaha, här har vi någonting som ser ut som ett avskum. Inte vid Falun. Va? Inte vid Falun. Jaha. En till banjospelare. Nej, Falun, Valing och Somora. Vi går vidare. Var tog du vägen? Ja, där nere. Oj då. Jag har inte, för det var ganska liten så har du ganska stor pistol. Låt den vara där nere, men du får följa med. Ja, det var vi. Väl mött på Seaside. I Falun. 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 Ja, mot Seaside! Ja! Ja, just det. Jag glömde ju säga vad vi skulle spela. När vi väl kommer fram till Seaside kommer vi spela piratfolkmusik. Det är en egen genre. Det heter så. Så... Vad tog alla vägen? Ja, när vi väl kommer fram i alla fall. Väl mött. Hallå! Pirater!